idag så är det söndag den 9 augusti och jag och Marcus är på väg till en hästtävling. Vi ska åka till en tävling som heter Gyda som bara är typ 5 minuter från mamma och pappas gård. Och jag har fått låna mammas fina häst Kvartett som jag ska få låna och tävla idag. Det ska bli jätteroligt, så just nu så är vi på väg dit. Så, nu har vi kommit fram till tävlingen och jag har hämtat mina blåa markeringar. De här ska man ha på sig när man rider för att domarna ska hålla reda på vem som är vem. Marcus är ute och går lite grann med kvartettisen och jag ska bara slänga på mig mina ridstövlar och kavaj. Sen tänkte jag börja värma upp och det första vi ska rida det är T8 som är liksom en töltgren. Så man visar tölt i båda varven typ. Så det ska vi börja med att göra. Utsläppt hår nu då. Jag kör i T8 när det bara är tölt, då kör jag faktiskt lite utsläppt. Så kanske det blir, kanske ni får se mig flätat till 4 gånger, jag vet inte. Känns väldigt glad och väldigt pigg idag. Så att får vi se hur det går. Det känns spännande. Ska värma lite till nu innan vi rider in. Där inne, men skötte sig galant och vilka poäng. Va? Det trodde jag inte. Så duktig över förväntan. Va? Jätteduktig. Så fin. Jag är jättenöjd. Den där märkte du. Va? Den där märkte du snart. Nu har jag ridit tölten. Och det är ju liksom lite grann av den lite mer lätta grenen. För det är ju bara rida tölt och så byta varv och rida tölt igen. Nu ska jag rida 4-gångsprogram. Och då ska vi både få liksom, lyckas få lugn skritt, vi ska få trav, vi ska få rätt galopp och han blir väldigt snabb när han galopperar. Så att vi får se hur det går helt enkelt. Men jag är jättenöjd med första och så himla roligt med poängen, helt över förväntan. Alltså man, det är svårt att känna när man rider för man tänker på så mycket liksom. Och så bara gick det jättebra, var superkul. Så att nu ska han få vila lite grann, han ska få lite mat här och sen så ska vi göra ordning sen inför 4-gången. Så smart som jag är så tar ju inte jag med täcke för att jag tänkte att det är varmt och grejer. Men hur tänker man när man har en vit häst och är på tävling när det gäller rullning och sådär? Så att jag står här och passar han lite grann. Jag vill inte att han ska rulla sig, vi har badat han igår. Och så vill jag ändå att han inte ska vara så varm i täcke. Ni kan ju kommentera om ni har några bra tips. Ni kanske kan länka något så här bra tunt täcke. Kan vi bara försöka? Jo, men vi har försökt några veckor. Jag säger bara, men vad fan, det går inte att prata med dig! Tjena! Hej! Hej, tja! Tja! Det är Josefin, hälsa. Hej, Johanna. Ja, ah, det är väldigt bra. Mm. Vänta, nu ringer någon här. Mange? Nej, jag skriver lite med Erik bara. Erik? Ja, du vilken Erik? Nej, men sluta, du vet Erik som jag gick samma klass som. Klass?
Var inte han från modellagenturen? Nej, men sluta. Jag har en modell, men vad spelar det för roll? Ja, nu är det ju dags för oss att rida lite fyrgångar av V5 som det heter. Och då ska man visa alla gångarter. Så man visar tölt, man visar trav, skritt och galopp. Så att det ska vi göra nu då. Är du laddad, gubben? Så nu ska vi gå i ordning här lite grann. Han är ju ganska mycket uppvärmd, så jag kommer inte värma upp jättemycket eftersom vi redde T8 först. Men vi ska gå och fixa han lite nu. Poängen är 6,3, 6,6 och 6,6. Ja, det gick det där då. Herregud. Nej, men alltså, jag är supernöjd. Jag vet att jag gjorde massa så här små missar, men det var mycket jag tror jag. För han är så pigg och då blir det lite grann att han går på lite. Jag fick ingen bra skritt och så alldeles för snabb trav. Men annars tycker jag det gick jättebra. Alltså han skötte sig så bra, så duktig. Men det är det där som är svårt liksom att hitta. För att om jag kommer i traven så rider jag ganska snabbt. Så vill jag försöka bromsa ner lite grann. Då kan han liksom bli lite starkt, ta galopp. Eller så kan han liksom växla till. Så att det är lite så. Men han var superduktig. Så jag tror att bara jag får lite mer rutin sen. Nu är det här mammas fina häst. Men skulle man tävla och få lite mer rutin så tror jag det skulle bli bra. Duktig. Ja, så fint. Nu ska vi förbereda oss för final. Vi ska börja med att rida T8. Och det var ju den här man visar tölt i ett varv, byter och så visar man tölt i nästa. Så det ska vi göra nu. Och sen direkt efter så är ju fyrgången. Och då visar vi alla gångart idag. Så att ja, han har fått vila nu en stund. Så nu ska vi förbereda oss. Ja, nu håller jag på att göra ordning lite grann. Nu är det dags för finalen här nu då. Och ja, vi ska ha samma utrustning. Så jag bara håller på att göra ordningen. Känns det bra, gubben? Nu är laddad. Behöver inte värma så jättemycket, han har ju gått ganska mycket idag. Ja, jag sa ju förut att jag kanske skulle sätta upp en fläta, men nu har det känts så himla bra och har vi ett släpptår och det ser fint ut, så jag kör på det igen. Ja, då var det dags för lite final nu då. Han känns fin, lite trött, men vi kör på. Det går bra, gubben. Och bästa senior blir Johanna Berg på kvartett från Tullsberge på 662. Grattis! Grattis! Tack snälla, vad duktig han var! Wow! Har gått 2 finaler. Så himla duktig. Alltså vilken häst, han är helt fantastisk. Mammas fina kvartett, va? Nej men alltså vi red ju först då.
T8-final. Och det gick jättebra. Där landade vi på 7-0-8. Jätterolig poäng. Och sen så red vi final direkt därefter. Och då red vi ju V5. Som är 4 gånger då. Man visar alla 4 gångarter. Och där vann han och red upp sin poäng faktiskt till 6,66 tyckte jag han sa. Så det var jättekul. Jag är supernöjd. Vilken rolig dag det var. Han har varit helt fantastisk. Tack så jättemycket till alla och dig Marcus som har hjälpt till idag. Och sen så vill jag tacka också Fagerbett som vi har ridit på idag. Funkar superbra som vi precis har fått. Så att det var jättekul dag. Tack så mycket hörni. Vi ses snart igen. Ha det bäst. Tja då!